Live. Yay. Yeah. Vi spelar på. Vad skulle du på gå live då? Jag ser vad jag skulle. Jag har en slash jackpot, va? Ja. Vad håller du på med? Jag. Ingenting. Nej. Voice. Ja. Oh, du har fixat med skyltarna. Nice. En liten stad. Jag kommer alldeles... Vänta, va? Om full du är, boys, vet du det? Inuti din kropp, är du full? Nej, jag pratar inte med dig. Så till voice, att hans kropp inuti är full. Den ser rutten ut. Om du hör något i bakgrunden så är det bara... Sen så borde vi skriva någon slags regel med just det som var väl. Och definitivt då skriva detta först, allra först då, att i survival skaffar du blocks. Och i plots så har du ditt hus och inte i survival. Då får du räkna med att du annars då blir gripad i survival. Och då kommer vi inte fixa tillbaka dina saker. Eftersom att de människorna då inte har ju då läst reglerna ens. Som att survival. Ja, den ska man ju då skaffa. Så den ska där med då bygga sina. För annars kommer folk vara jättearga över det där. Att vi inte ens säger. Jag tycker om att faktiskt Sampe har nyss börjat med typ ljud och Citrus hållit på jättelänge, men Sampe har mera följare än vad fan Citrus har. Isak, kan du opa mig? Det tycker jag. Mm.
person. Isak, vad ska vi för att komma till min, vad heter det, fotbollsarena? Du måste gå in i prisionvärlden då för att komma dit. Och du är i lobbyvärlden. Som sagt, vi har tre servern. Prision ligger på en egen server. Samma gäller lobby och main också. Det är därför vi nu då kan ha allting i samma. Du kan ta kompassen och... eller så skriver du slash server och så skriver Prision. Då kommer du in. Sen så skriver du får fylla 32. Ja. Jag kommer till din mine i Prision. Där du kommer. Så är det. 4-6 så här minen. Ja, och nej, jag vill inte se den. Jag har redan sett den. Det är därför jag inte vill se den. Det var för ful, tyckte du. Alltså, sanningen kan ju svida. Ja. Kanske. Och så börjar du. Du har alltid grin också nästan. Sad moment. Innan de ville. Så tårar bara. Du. Det jag byggt nu har tagit snart 1,5 timme. What the fuck? Du vet hur mycket tid jag lägger ner på att bara bygga en mall. Vill du veta det eller? Mm. Typ 8, 6, 7 timmar. För att bygga en mall bara. Sen så mallarna, jag brukar typ skrota dem. Sen så bygger jag om. Så jag kan ta ett tag för mig och kunna bygga. Bra sak. Men just den här spånen är inte nöjd. Vilken tag. Med spånen? I mean. Och sen pushen. Fast det får vara så nu sen. Skriv slash warp gambling. Nice. Your device. Skriv slash warp gambling. Jo. Tack för att jag skulle in och... Så att säga. Skriv slash warp gambling. Jo. Boys, kom och sagt så. Bra flit. Fan. Tack för att jag skulle in och... Ja, vad är det vajs? Skriv slash... Troxtasin. Yay! I like Då kan vi sälja i korten då. Dirt blir bra. Just. Ja. Isak, har du byggt shoppinghuset eller hur man ska säga? Det är en massa såhär rader som det kommer sitta skyltar på oss. Nej, det blir inte så. Mm. För sånt tänker jag inte sätta mig och bygga igen. Det tog ett tag. Fyra, tre månader tror jag. Jag har varit också... Nej men nu! Det är nästa!
Ja, men vaff! Jag kan bygga det. Sorry. Och varför ska den det då, boys? För att den ska det. Men varför? Att jag har den ska inte vara där. Men alltså... Isak, får jag bygga shoppen? Då har han köpa. Jag har redan byggt den. Jag har redan fixat dem. Nej. Jag ska inte ha från där på sidan som man inte ser typ. Ah, fan! Nu är det ju löjlig, boys. Nej, det är inte. Oh. Inget i Isak. Inget så. Ja. Ja. Ja, kom så. Ja. Du har bröt satsningen. Yay! Jag har bröt satsningen. Satsa dina pengar då. Du, boys. Du älskar verkligen dessa jävla holografiska sakerna. Du älskar ju verkligen dem. Det märker man ju. Jag vet. Och skjorta. Just det där på sidan så inte står beta-testing. Ja, det kanske vi borde ta. Ja, så nu är tillbaka. Vill du veta vad IP:n till den här sådana? Det är IP:n. Till vilken då? Den här sådana. Så vi har alltså byggt IP:n eller? Ja. Men jag kunde ju göra... Det är IP:n till själva sådana. Jag kunde ju göra på den gamla kuppen. Oj. Men måste... Måste jag börja använda den där eller? Nej. Nej, vad bra. Det gick inte i den här servern. Jaha, ja, men vad fan. Inte så. Jo, fan. Jag är faktiskt live. Ja, jag vet. Det är därför jag svär. Fast ingen kollar. Så det egentligen kan vara stäng av. Stackars Phil. Jag har ingen som kollar mina livestreams. Ja. Att du har inaktiva subs. Ja. Sabbotad. Jag kanske vill gråta inte. Snart. Ja, men vad fan, boy. Det var Flash IB reload. I hate China. China all the time. I love China. China all the time. Ja. Är den öppen eller? Ja. Filip. Ja. Ska jag blocka öppen igen? Ska vi gå in och spela det eller? Ja. Ja, jag ska bara bygga klart det här. Ja, jag kommer inte komma in jag, för jag har lite saker att göra. Isak, byggde du många shopper? Också. Ja. Nej. Så jag vi fler. Har inte riktigt... Alltså vi har inte byggt några koppar. Alltså kom till mainen och kolla.
på Sirius. Det är inte så, alltså, det är sån här. Ser du skärmdelningen eller? Vänta, ja. Det blir såna här. Jaha, så. Men vi kan ta någon stadsvärd så. Nej. Nej, det är det jag tänkte. Ja, jag tror ingen. Sen så fixar voice dessa här med item. Så att det går att klicka på dem. Vill du bara nu komma ner dit så skriver du slash is warp voice it. Ja, jag har också fixat en ny parkour lobby här. Min riktigt är att det är lika instängd längre. Den här är väldigt mycket så öppenare och har väldigt mycket vatten och sten. Jag kommer att kolla. Den är riktigt nice, tycker jag. Nej, jag ska skriva fel så att jag ska voice. Jag ska kolla en sak här om man kan. Jag ska ta sätta så här. Vänta lite. Nice. Det här ser jättekonstigt ut, det vet jag redan. Ja, fan, varför gick jag inte? Det känns svårast ofta. Sen också, kolla, buren är borta, var är buren? Den har jag copy-pastat upp dit här. Den sitter i luften då. Ja. Den sitter i luften. Gör den. Och där uppe så kommer den sitta nu då så länge tills jag har fixat mer neråt då. Det ska jag göra. Just. Och detta kommer bli nya spånvärden satt och byggde på den här igår. Typ 24 gånger om byggde den här kanske. Så att det är ett rejält jävla långt om den här igen. Typ kanske 4 timmar kanske. Men jag är inte riktigt klar än. Jag funderar på att det inte riktigt. Jag funderar på att bygga om mot den igen. Jag vet inte riktigt än. Vi får se hur jag gör. Boys. Mm. Här kommer du nej. Där går du live. Men... vet inte. Vad fan? Vad fan? För i helvete Olofsson. Där går du live. Olofsson. Hallå? Skit ner dig. Men... Okej. Och då, nu ska den här byggas om. Brass. Ja. En platt här ska vi ha faktiskt. Men jag vill göra något så liven fortsätter om en liten stund. Hero.